Precis som alla andra pingvinmammor matade Gracie Pelle med mat som hon hade i sin kräva. Maten var redan tuggad och därför lättare att svälja för Pelle. Lite mer? Ja, tack. Har du inte ätit tillräckligt nu, Pelle? Jag skulle kunna äta en val. Nu räcker det, unge man. Det är dags för dig att leka lite. Vem ska jag leka med? Du får gå iväg och se om du kan hitta några vänner. Kan jag få lite mellanmål för? Spring iväg, sa jag. Vart gick han? Jag har tappat bort honom. Pelle! Var kan han vara? Herr Fjäder, har ni sett min pojke Pelle idag? Nej, tyvärr. Men hur kan han bara försvinna? Några vänner. Nu ska vi gå hem.